6247. Vinsten i ett företag är 80 miljoner. Sälj upp en funktion som anger vinsten i kronor efter x år. Om vinsten ökar med 5% varje år, minskar med 5% varje år. Så vi måste använda exponentiell funktion därför att den här A här har någonting att göra med procent. Okej? Så när ni ser procent, det måste vara exponentiell funktion. För vi y är lika med 80 miljoner. Okej? 80, ni kan skriva 80 där. Ni kan, om ni vill, så skriver ni här miljoner på sidan. 80. Multiplicera med, den ökar 5%. Så. Y är lika med 80 multiplicera med 0,95. Den minskar istället. I bidrar 5% varje år. Så, men om ni vill skriva hela 80 miljoner så skriver ni så här, Y är lika med 80 miljoner. Så det går bra också. 1,05 upphöjt till x. Och det är samma sak med. Det går bra.